mina bästa minnen är ju från isstadion. Jag gillar att spela, älskar att spela hockey. Jag njuter av en stund där ute. Här är det din chans. Och det är mål också. Kippstål. Själva spelet är väl intensiteten. Att jag gillar att få en uppgift och ska lösa den snabbt och tänka snabbt. Vi lägger på mål. Där är stål och där är det 2-2. För mig har jag i alla fall varit någonstans var jag kan hitta lite ro. Kippstål. Skott i mål. Ja. Stål, jag har fortfarande vänner från juniortiden här och ledare, så utan Malmö där hade jag aldrig haft en karriär, så de tog jättebra hand om mig, så jag är tacksam för hyllningen men också min utbildning och uppfostran. Jag kan inte beskriva det, det är helt vilt, jag kan inte sätta ord på det.